F-trappan. Jag tror att det här blir nästa hiss som moderniseras. Jag tycker att den här verkar vara i lite sämre skick än de andra. Men jag vet inte vilken som blir nästa, utan jag filmar alla tre resterande utifall att... Jag hör där dunka till bland annat. Sen tror jag att han är lite stötig. Den är utbytt. Den är mer så kantig här. De är mer rundade.
Den har inget minne. That's it.